Hökmark mot Gustav Lindvall. Mark. Kinner min framför mål. Omark hittar upp till Läppestöd. Honka laddar kanonen. Det blir Omark som skjuter i sin tur. Och han gör 7-0 i powerplay. Visst, bombsäker i straffögonblicket. Linus Omark kvitterar till 1-1. Ganska bra för både Kinner min och Omark på direkt. Leksand steppar upp med fysiken. Karlsson tacklar, Heinemann tacklar. Sjöberg spelar för Omark som har tomt kasse. Oj då, 1-0 Luleå, tomt mål. Det missar inte Linus Omark. Det gäller att hänga med för Oskarshamn. Sorterar det här när Omark snurrar. Och till Engsund. Pelin på backplats. Sitter över till det här läget. Pirvin som spelar till Omark. Och det är hur läckert som helst. När Luleå tar ledningen. Och den här kedjan är komplett igen med till.